Fan. Lucky ditåt. Ah, du har inte filmat mig. Får du lös det? Vänta, ett, två. Krysta Robin, krysta. Ja, men... Gör det. Är det okej med honom? Ja. Det är inte så långt. Ja, men ja. Vad är det du försöker göra? Slå du? Jag ligger på det. Det är dåligt. Jag ser en drog där. Vad tror du ser då? Vilken av det? Ja, men hur det fan ska det gå till? Oh!